Då bjuder vi upp Peder först då. Vi sätter oss ner, Peder. Ja. Peder Mannefelt, välkommen hit. Tack. Du är ju musikproducent, DJ. Jag sa att du var famous. Ja. Du började med Malcolm Pardon, Roll the Dice, eller var det? Nej. Det började lite innan. Lite innan, ja. När började du då? 2000. Så jag började göra egna grejer, kanske 2005, Okej. 2006. Okej. Och nu, din egen artistnamn heter Subliminal Kid. Nej, Nej, det är inte hetat på 20 år. kanske 12 år. 12 år. Jag heter Peder Mannefelt själv. Det är bra. Men det där då? Det här? Det är astma. Ja, Astma. Men precis. Det är ett Det är i alla projekt fall. jag har ihop med min kompis Per Grindvik. Som Ja. jag har jobbat med rätt länge också. Precis. Och du liksom producerar. Och så när vi hade vårt försnack, jag var och hälsade på studion. Så sa vi, vad ska vi prata om? Jag har ju aldrig varit på någon mässa, sa du. Nej, Nej. precis. Och då så tänkte jag, ja, men här, det är perfekt att börja med dig. Ja, Liksom. För du sa också att du inte visste vad Export Music Sweden var för någonting. riktigt. Nej. Nu vet jag det. Ja. Och hur var det då när du skulle ge dig ut i världen? Hur gjorde du? Ja, men precis. Då var det också, du kanske var där 2005, 2006 och men hitta sammanhang för det man gjorde liksom. Då var ju MySpace fanns kanske precis liksom det första. Men det var ju svårare att liksom hitta sammanhang och sådär var man passar in. Man gör en rätt så här nischad, jag gör liksom elektronisk dansmusik, techno och kanske en smal fåra idé liksom. Att hitta sammanhang här, det är inte så många personer som håller på med det här ens liksom. Technoscenen är inte så stor i Sverige. Nej, och speciellt inte då så var det rätt. Man kunde inte ens säga att man spelade techno i Stockholm. Det var liksom ett stigma från allt som hände på 90-talet. Som kommissionen farande. Ja, men precis. Nej, men så då var det ju också så här, men hur åstadkommer man att komma i de här sammanhangen liksom? Ja, men det är 20-årsåldern. Så jag och min kompis Henrik som jag jobbade med då, vi åkte på festival som heter Sonar i Barcelona som vi förstod var rolig. Helt. Ja, men första året hade vi ingen aning om någonting liksom. Och gick runt men ändå liksom, som när vi pratade om det, kom på det att men det blev ju lite så att vi gick runt och liksom hajade vad som hände och nästa år så kom vi tillbaka med lite mer kunskap och lite liksom, så vi åkte på det här i 4-5 år liksom. Och till slut så spelade vi liksom på stora scenen på den festivalen. Så att det var en bra sån liksom, att man lyckades ändå få informationen liksom. Att du fick kontakter med folk. Kontakter och se vad som händer och se vad som är liksom. Det är ju ofta det där. Det är en sak att sitta och speciellt idag, du sitter och tittar på allt det som händer och wow, det är så jäkla häftigt i New York och allting händer. Så kommer du dit så är det som att åka till Jönköping liksom. Så det behöver inte alltid vara större någon annanstans heller liksom. Nej. Det tycker jag är också något man kan ta lärdom av. Det kanske det man har skapat hemma är mycket mer. Sen handlar det bara om att man paketerar det och visar upp det utåt på något sätt. Då är vi svenskar kanske lite för Blygsamma. precis ödmjuka i det. Men hur kommer det sig att Amsterdam Dance Event började 96 tror jag. Men du har inte varit där. Nej. Men har du haft någon representant där då, eller? Jo, men det har jag. Min agent är ju där. Liksom. Ja. Jag har en bokningsagent, det är den enda liksom, som jag har som representerar mig. Sen sköter jag allt. Som du sa, liksom, jag är eget skivbolag och förlag och allting själv. Liksom. Vilket funkar jättebra i hur saker fungerar i min värld. Och så att jag är väldigt flexibel och smidig i det. Liksom. Men ja, jag har en bokningsagent och hon är ju där och träffar folk. Och hon jobbar på alla territorier? Ja.
Precis. Och hur följer du upp? Eller frågar hon dig? Ber hon dig liksom förbereda? Eller har ni ständig kontakt som gör att hon alltid vet vad du håller på med? Jo, men precis. Jag får ju uppdatera henne vad jag håller på med och vart jag vill. Och liksom, mina ambitioner i grejer. Så kan man ju göra strategi om det tillsammans. Liksom. Så här, ja, men nu är det här. Nu gör vi en push mot Japan. Eller liksom, nu vill jag åka och spela där. Det ser roligt ut. Eller liksom. Kollar ni upp var det spelas? Använder ni något? Musik och verktyg, så? Ja, så det är ju lite svårt. Jag tycker liksom, mycket får man ju den känslan själv av var det som är bra med sociala medier och allting. Att du har ju ändå en personlig kontakt med folk. Jag fick faktiskt ett Instagram-meddelande av någon från Mexiko här morgonen. Så jag är i Stockholm i maj. Jag tror han var en music supervisor eller någonting. Jag gillar din musik, vill du ta en kaffe? Så att sådana grejer är ju rätt lätta. Det är sättet också att själv bara höra av sig över sociala medier. Eller så här. Det blir ju en personlig connection också. Och det har förändrat sig väldigt mycket. Oh ja. Ja, det har ju öppnats. Ja. För att det som är bra är att det är likadant för alla. Om du är liksom vet du det? Beyoncé eller jag eller någon från Tyskland som gör metal eller liksom, det är ju samma verktyg, samma plattformar alla är på. Det är ju samma liksom, Beyoncé har samma problem som vi har att nå ut. Det är inte, det är liksom, de sitter inte på de kanske har en större stab. Men de sitter inte på mer svar. Nej. Eller på mer liksom, kunskap. Nej. Så det är också rätt intressant grej idag. Man kan se att folk kan helt plötsligt poppa upp från ingenstans liksom, och använda alla de här verktygen. Att nå ut och att hitta kontext runt om i världen. Liksom. Och om man tittar på vad du gör, förutom att spela, så gör du ju mycket liksom, musikproducentsjobb. Ja. Liksom. Kommer de jobben också via mässor eller kommer det helt annorlunda ifrån? Kontakter? Ja, men det är ju kontakter och liksom ringa på vattnet. Sådär. Det handlar jättemycket om personliga kontakter. Oh ja. Att bygga personliga kontakter. Och över åren, känner du att liksom, när du bygger kontakter att det smittar av sig? Att det är snarare via dina nätverk som du får jobb än att din agent hittar nya jobb? Jo, så är det ju. Alltså, till syvende och sist är det ju upp till en själv att göra. Känner jag i alla fall att det är liksom... Ja, du sa det. Att lägga ut saker på entreprenad och sitta med armarna i kors och vänta på att saker ska hända tror inte jag riktigt. Det håller inte. Nej, det håller inte idag riktigt. Att du ska liksom signa iväg liksom rätt mycket av din kaka till någon annan så sitter du bara och väntar. Liksom. Man måste vara väldigt proaktiv idag och det liksom passar ju en viss typ av människa bättre än andra. Liksom. Och det gäller ju allt det här. Liksom, att man måste liksom jobba med att vara social. Ja, social, men liksom att få ut sitt eget liksom, och att få sina egna kontakter. För det tror jag är det absolut viktigaste, det mest värdefulla i slutändan, att ha dem. Finns det några frågor till Peder? Ja. Ja, skillnad på en manager. Ja, men en manager, då har du ju liksom övergripande över allt på något sätt. Liksom. Som... Vi kommer en manager eller management senare. Ja. Nej, men då är det ju mer ja, precis vad det är. Nej, men då har du ju en strategi för hela din karriär. Liksom. Det är skillnad från bara när det gäller spelningar. Sen talar ju vi om grejer tillsammans också så här, och lägger upp strategier, så att säga. Men ja, alltså en manager tar ju procent på allt. Och ett bokningsbolag tar ju bara procent på när du spelar. Ja. Alltså det är ju jätteviktigt liksom. För det är det är en rätt så här konstig... Det går inte riktigt att
förmedla ett så här 3 timmars DJ-set i sociala medier heller. Det som har blivit är att det är vissa plattformar som har ett så här fast koncept. Något som heter Boiler Room och en som heter, tysk som heter Hör, med ett litet rum i Berlin där man står och spelar själv. Det blev stort under pandemin, men det har blivit en sån här konstig framework i de här liksom, man blir nästan med i den bubblan och då bara att man ser den kontexten på sociala medier får jättemycket interaktioner liksom. Så att alltså det är ju jätteviktigt att hitta det där. Sen kan det också vara, det viktiga är ju att sticka ut men ändå passa in på något sätt. Men det är ju som för alla liksom, att så här, hur liksom, man säga, egen men ändå vara i ett framework med annat som det passar liksom. Men det är ju alltid intressant att komma, eller det man märker i liksom algoritmer och sånt där, det är ju att när det kommer något nytt som man inte har gjort innan, det är då det liksom tar form. Eller sen kan man ju också mata med väldigt mycket samma liksom. Men det är alltid intressant med nya typer av videoproduktioner liksom. Verkligen. Peder. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack för att du kom upp så tidigt. Ja, eller hur? Ja. Peder sa det att han är ju på jobbet, men att vara så här tidigt och träffa folk, det är som att gå i skolan igen. Så. Då bjuder vi upp Anna. Anna från Gärsjö. Ja, precis. Vill du sitta eller stå? Jag sitter gärna, tror jag. Ja. Anna, vi pratade häromdagen. Då hade du precis kommit hem från USA. Ja, precis. Du far och har dig. Liksom. Och då sa du det är så skönt att komma hem till Gärsjö. Ja, det är lite skönt. Lite lugnt och ro. Sådär. Du är solartist och du spelar med Nordic Resonance. Norden, förlåt. Ja. Och ni startade den 2017? Vi började spela tillsammans 2018 och Ja. sen hade vi första konserten 2019. Ja. Och sen gick du ut Musikhögskolan 2020? Ja. Och sen har det liksom bara tagit fart? Ja, Du har blivit liksom, på heltid. du har gjort officiell showcase av Womex på Nordic Alliance, du har varit på Tallinn musikvik och du är verkligen ute där. Och jag tänkte på att är det ett medvetet val det här med att ha sin hemsida på engelska? Ja, men vi har, speciellt med Nordic Resonance, så är vår publik mest internationellt. Det har blivit så och vi vill nå ut internationellt mycket. Så därför kör vi hemsidan på engelska. Jag har försökt bygga den på svenska också, men tiden har inte riktigt funnits. Okay. Så därför kör vi hellre bara på engelska så att alla kan förstå. Och vad har du liksom lärt dig när du har varit ute? Hur har du utnyttjat de här mässorna som du har varit på? Du har ju varit på några stycken nu. Va? Ja, som du sa, vi har varit på Womex, Ja. Folk Alliance, Nordic Folk Alliance, Tallinn Music Week, English Folk Expo, Export Music Sweden i höstas. Och har haft officiella showcase och vi har haft turen att liksom få vara upp på scen och faktiskt showcasea vår musik för alla som är där, vilket är väldigt gynnsamt för att folk får se en live. Och sen har jag sett till att åka tillbaka till Womex varje år. Vi hade showcase 2021. För man hinner inte träffa alla, det är mycket folk. Så vi försöker att alltid åka tillbaka och fortsätta bygga kontakter kontinuerligt varje år och följa upp. Och ja, men som till exempel nu på Womex fick vi ett kontrakt tack vare vårt showcase för 2 år sedan. Så att det inte liksom, allt hände inte på en gång, utan det är ju en längre process. Har ni liksom, la ni upp en plan? Peder berättade att han var på Sonar i 5 år. Liksom. Har ni också lagt upp en plan på hur... Jag brukar åka var 10:e år, men jag säljer ju ingenting. Nej. Så att, men liksom, när ni började åka, la ni upp en plan på hur länge ni skulle satsa på att åka? För det kostar ju lite pengar och tid. Ja, och så. alltså Womex tycker jag är väldigt roligt. Så att jag var där 2019 innan pandemin i Finland. Och sen har det har blivit liksom att vi åker, eller jag har åkt varje år. Och med Folk Alliance var vi där första gången förra året och hade showcase. Och där kan man få officiellt showcase 3 år i rad. Så vi sökte i år igen och fick det. Och
Då har vi försökt lägga upp, vi hade vår första USA-turné och då la vi den i samband med Folk Alliance. Så då började vi liksom turnén med Folk Alliance och sen åkte vi vidare. Och det har vi fått mycket tips om att Folk Alliance har ju också regionala, så de har liksom i olika delar av USA, om man riktar in sig på östkusten kan man åka på den. Och då kan man ju ha lite koll, vart ska Womex vara? Nu är det i Manchester. Kan man göra en turné kring när mässan är? Ja. Så att vi har ju försökt att liksom återkomma och vi har väl ingen direkt plan hur många år vi ska göra det, men jag tänker att det är alltid bra att vara där och visa att man fortfarande är igång och att man inte liksom har ett showcase och sen aldrig dyker upp igen så att man glöms bort. Och när du är på mässan, liksom, hur förbereder du inför och efter och så? Vi har försökt kolla upp, ofta finns en delegatlista. På Womex har de en väldigt bra hemsida där man kan sortera upp till exempel vilket land, alltså vilka länder man vill träffa, bokningsbolag eller om det är skivbolag, media. Folk Alliance, då får man en Excel-lista med 3000 namn. Och då är det bara att sätta sig och gå igenom. Ja, de uppdaterar den också så man får liksom en och sen får man en ny med typ 300 namn till. Men då har vi försökt, det är mycket jobb, det tar tid, men det är värt att sitta och kolla igenom. Liksom, vilka bokningsagenter kommer, vilka vill vi jobba med? Gå in på deras hemsida, kolla. Jag blir galen när jag får mejl från artister som vill att jag ska bli deras bokningsagent när jag själv är artist. Så det är ändå värt att liksom skicka ut personliga mejl och skriva liksom, har man sett en venue man vill spela på, skriv till dem att ni har sett vilka som har spelat där eller att ni skapar en turné där de håller till och var lite personlig, för att jag tänker att de får väldigt mycket mejl. Och se till att ha hemsida och allt uppdaterat. Och hur många, liksom, hur många möten har du fixat innan? Och hur många liksom... Inte jättemånga innan. Ibland så har man några få. Men det brukar ofta bli... Får du till möten i förväg? Väldigt få. Ja. Folk är väldigt upptagna. Också att skicka ut i rätt tid. Jag har gjort misstaget ibland att börja skicka ut 3 dagar innan man ska åka. Och då om någon från Kanada ska åka till England så sätter de sin jobbmail på paus och de får inte, då blir det liksom autosvar att de är ute ur kontoret. Så att jag har ofta inte haft möten bokade när jag kommer dit, men de har i alla fall skickat ut och ibland har de sett och sen när man väl ses så... Vad har du liksom haft för strategi eller vad har ni haft för ni är 3, så har ni varit där alla 3 då? Har ni på Womex har jag varit själv mest, okay. Men på Folk Alliance var vi alla 3 nu i år. Och hur har ni liksom, vad har ni för strategi när ni kommer dit då? Det är lite olika. Nu när vi har varit alla 3 så delade vi upp oss. En går på seminarier och lyssnar. Det finns jättemycket bra seminarier om typ hur man kommer in på marknaden på olika ställen och så. Vi hade ett bås med Nordic Folk Alliance, så en satt där hela tiden. Vi hade en liten iPad och noise cancelling-lurar så folk kunde lyssna och se musikvideo. Och sen en gick omkring i mässohallen och pratade med folk. Så du valde att liksom lägga det utanför Export Music Swedens liksom, monter? På Womex brukar vi hänga i Export Music Sweden. Ja. Det var på Folk Alliance. Det var på Folk Alliance. Nej, det fanns ingen sån där. Nej, utan det var Nordic Folk Alliance. Ja, okay. Och vilka kommer fram då? Det är ju väldigt blandat. Jag skulle vilja säga att det är mycket till exempel radio, liksom folk-DJs som spelar musik på radion eller ibland vissa arrangörer som är intresserade. Men sen är det också mycket artister som kommer fram. Och det är väl också en så här väldigt stor lärdom jag har haft, att det är så viktigt med alla kontakter med andra artister. För det är många som kommer fram, kanske intresserade av att spela i Norden. Och då kan man alltid tänka på vad kan jag ge dem för hjälp för att de ska kunna komma in hit. Och artisterna är ofta de som vet hur marknaden ser ut. Vilka ställen vill man spela på, vilka arrangörer är bra. Så att vi har haft jättestort utbyte av artister som vi har träffat. Det minskar mängden missar man går på när man investerar i folk som kanske mest pratar och inte gör så mycket. Ja, spännande. Och för det är ett råd som när jag ibland hjälper till i mäss så brukar jag alltid säga prata med andra artister. Om man är där första eller andra gången. Liksom. Att det är genom att prata med andra. Det är svårt att nå fram till de här produktionsbolagen som vi ska prata med Edin. Han gömmer ju sin liksom, badge när han är arrangör. Ja, och det är ju alltid mer säljare än köpare. Så att precis. Ja. Är det några andra liksom, tips och tricks som du vill dela med dig av? Oj.
Oj, nej jag vet inte. Svårt att komma på bara sådär på rak arm. Ja. Men hur jobbar du med det sociala medier då? Om vi pratar om den delen som Peder pratade om. Ja, vi försöker jobba med det. Skulle kunna bli bättre. Så jag är nog inte rätt person att fråga där. Nej, jag tycker att det är svårt. Det känns alltid som att man ser andra som man tänker är så himla bra på det där. Och sen är man ute på någon turné och sen borde man egentligen lägga upp någonting varje dag känns det som. Och så glömmer man bort det. Men... Ja. Och för det som han frågade, jag kan inte ditt namn, men du frågade om hur den visuella aspekten inom er genre. Jag har sett att ni har ju lägger upp en del på YouTube i alla fall. Men vi lägger upp en del på YouTube. Vi har börjat med TikTok. Det trodde jag aldrig att jag skulle börja med. När jag pratade med grabbarna först så sa de att vi ska inte göra massa dansvideos. Men sen insåg vi att vi har nyckelharpa i trion och det är väl väldigt många som följer den hashtaggen på TikTok. Så vi försöker lägga upp lite videos. Vi har ju märkt att rörligt material är ju mycket mer uppskattat. Lägga upp reels och sånt. Så det försöker vi jobba med. Och sen alltid bara tänka att ha allt visuellt snyggt också. Ha snygg hemsida, bra pressbilder, flyers och affischer som drar till sig uppmärksamhet. Precis. Matilda Hallander. Bor här i Stockholm. Fantastisk. Ja, men det är ju en jättespännande aspekt. Att ha en bra fotograf, att tänka på vem man vill ha i teamet. Och hur teamet liksom påverkar ens möjlighet att nå ut, som Peder pratade om. Att hans agent fyller på. Har ni någon agent? Vi har en agent i Norden och som är på Vomex varje år. Är det Hilda eller? Ja. Och där är det också, även om vi har Hilda där så har ju vi märkt också att ibland så träffar hon någon som är intresserad av bandet och då är det alltid fint att hon kan då ta med mig till exempel och presentera mig direkt för arrangören så att man också som artist är där och närvarande och träffar de man kanske har mejlat med eller de som är intresserade. Gör hon mycket arbete åt er? För hon har ju så många andra också. Ja, men hon fixar möten till er på de här grejerna. Ja. Följer hon med alltid? Hon följer inte alltid med. Nej. Hon var med Vomex och English Folk Expo. Folk Alliance gjorde vi själva i år. Ja. Och sen så är det också det som Jesper pratade om i början, Export Music Swedens, de här matchmaking. Så har vi, i år var både jag och Hilda på dem, så då var vi 2 personer som fick liksom träffa alla. Och då fick arrangörer prata både med mig som artist och med henne som bokare. Så det har varit väldigt nyttigt. Ja, spännande. Och när ni var i Tallinn då, och vi pratar om liksom öst, hur var det? Det var lite mer oklart. Nej, men... De är ju ganska nya, de har inte funnits så länge. Nej, alltså precis. De är inte alls lika... De har inte hållit på så lika länge som Vomex och Folk Alliance gjort. Nej, för att det är liksom, som på Vomex och Folk Alliance är det väldigt tydligt. Det är mässohall, det är seminarier och sånt. När vi var på Tallinn Music Week, det kändes mer som en festival. Det var jätteroligt att vara där och jättebra festival. Men rent ur ett branschperspektiv och liksom mässoperspektiv så var det inte riktigt liksom så tydligt på samma sätt. Och hur kände du det? La ni om strategi då? När det liksom inte fanns någon monter och... På Amsterdam Dance Event när jag var där i fjol, det finns heller ingen monter utan det är mycket grejer som sker ute på stan. Ja. Liksom. Nej, men det är väl bara att liksom vara där och vara med. Och också så här, kanske inte bara spela sin konsert och gå och lägga sig utan det är intensiva veckor, man är uppe sent och länge. Men det är värt det, för ibland kan det vara när man står vid baren 3:00 på natten så man träffar den där personen man har letat efter hela mässan och man faktiskt får en chans att prata lite. Så att, inte vara för full. Nej, men det är väldigt värt att liksom försöka ha energin att vara med under hela dygnet. Och jag tycker det är en jätteintressant fråga. Hur mycket alkohol ska man dricka? Alltså, ja, det är väl när det faktiskt är så att man ska vara där och representera. Vår bransch är ju liksom full av alkohol. Ja. Och det fanns en chef inom Rikskonserter som var känd på att liksom boka sin tid på Vomex efter när det serveras alkohol i olika barer, alltså i olika montrar. Så man behöver ju inte, alltså
det serveras ju hela tiden. Ja. Så det kanske är också en strategi för att orka få det här samtalet klockan 3 på natten. Att man inte dricker så mycket. Ja, verkligen. När man är där. Varannan vatten, verkligen. Vi brukar prata ihop oss innan en mässa och ser lite bara, kolla läget. Och sen har vi liksom haft möten efter mässorna. Ett Excel-dokument där vi skriver upp vilka kontakter fick Anna, vilka fick Hilda, om grabbarna har varit med, vilka kontakter har de haft. Sen ser vi lite, ja, men är det några som hon känner sedan tidigare eller som vi känner sedan tidigare. Och sen har vi hela tiden en dialog om vem som tar vilka kontakter. Det är det där. Det är lätt att tänka om man har bokningsbolag att det blir mindre arbete, men det blir också hela tiden en till i teamet som man måste koordinera med. Så att det är ju liksom, vi försöker hela tiden stämma av och kolla. Nu frågade vi om innan. Vad är strategin när ni kommer hem? När vi kommer hem så är vi brukar ofta vänta ett litet tag så folk hinner landa och komma tillbaka och svara på alla mejl. Men sen har Hilda varit med så kollar vi lite med henne. Vilka kontakter tar hon, vilka tar vi? Nu när vi var själva på Folk Alliance så har vi, då är det liksom mejla, följa upp, kolla igenom en gång till. Man tilldelas ju massa, folk delar ut visitkort, kolla vad man har fått. Är det någonting som är relevant? Är det någonting som är relevant för någon kommande turné till exempel som man borde höra av sig till redan nu och knyta ihop? Så det är, ja. Och hur många vill ha en skiva? Ja, många. Delar ni ut skivor? Det beror lite på. Vi har ju liksom, har man skivbolag så är det ju lite mer osäkert. Ja. Eller jag blir mer osäker på hur vi bara kan dela ut. Men vi försöker dela ut. I USA på Folk Alliance är det väldigt mycket folk-DJs som gärna vill ha CD-skivor som de kan spela i radio. Det var också ganska mycket som köpte skivor. Det är mycket fans också på Folk Alliance och sånt. Sen hade vi en turné direkt i anslutning. Så det gick åt lite skivor. Det gick åt och vi försökte vara återhållsamma. Vi sålde liksom sista skivan på sista gigget, så det var ändå tur. Det var tur. Jag vet när vi startade bandet att vi satte så här 2 år, 5 år, 10 år. Vi har gått ifrån den planen ganska så rejält. För det är verkligen som du säger att det förändras ju hela tiden. Men vi försöker en liten check då och då. Vi gjorde det nu när vi var på turné. I år har vi ett väldigt så här, säga ja till allt år. Och sen så satt vi och planerade upp. För ibland till exempel vill man åka till USA med arbetsvisum. Då måste man ju ha lite framförhållning. Så vi försöker planera upp vilka turnéer, vilka marknader vill vi till de kommande åren. Och ha ett ungefär. Sen är det klart, det kan ju vara så att man vill åka på en turné i Kanada. Men sen så blir det ingen napp där. Då kanske man ändrar den planen. Eller så får man jättemycket napp och så blir det längre period. Så att vi försöker ha en ungefärlig plan, men den ändras hela tiden. Så om ni gör en verksamhetsplan, gör ni alltså, en gång om året? Ni ska ju göra en arbetsstipendieansökan till Konstnärsnämnden till exempel. Så då gör man ju en plan, eller hur? Och så ska man gör man en utvärdering också en gång om året, eller? Ja, men också lite så här check när man är på en turné. Som nu, vi har varit ute nästan 3 månader i stöten tillsammans nu. Då är det lite så här, det är första gången vi gör det. Så vi satt i en bil utanför Donken nu i USA och var liksom så här, hur känner vi för nästa år? Vill vi turnera så här mycket? Har vi ekonomin för det, liksom privat, att vara ute så här mycket? För det är ju mycket investeringar också när man är i början, att det är inte alltid det går plus. Nej, precis. Gör en liten sån avstämning. Och då sa vi 2025 vill vi tänka så här. För oss är det mest liksom live-framträdanden. Spela för publik och vara ute och spela. Och då har det blivit... I år så spelar vi på ganska mycket olika marknader internationellt. Och då känner vi av vart går musiken hem, vart finns det en publik, vart vill vi komma tillbaka och fortsätta bygga vidare. Och sen har vi funderat på lite med liksom licens och sånt där. Men det är en marknad vi inte riktigt har gett oss in på än. Vi söker pengar från Kulturrådet. Det är inte alltid man får det. Och då blir det liksom... Vi åkte till Australien, Chile och Colombia och hade sökt bidrag. Vi skulle få besked 2 veckor innan vi åkte. Och vi fick avslag på bidraget. Och då var det en avvägning. Antingen får man ställa in hela turnén eller så får man göra det som en investering. Och vi valde att göra det som en investering, vilket vi är väldigt glada för nu. Och vi skulle inte kunna göra det
med varje turné. Utan vi försöker hitta olika vägar vad det finns för stöd och bidrag. Och också kan man sätta större ankargig som kan stå för till exempel en flygresa dit. Och sen försöka liksom ha resten av giggen fast gå plus. Men vi försöker få att arrangören står för boende och mat på gigdagen. Resor ibland. Men... Tack Anna. Tack. Nej, hon finns kvar sen. Nu kommer vi fram nästa man för rakning. Underbart. Ja. Jag får lov att presentera Edin Bakhtakharic. Vad ska man säga om dig då? Ja, men du är ju ackordionist. Hur är det med axeln? Axeln är bra. Axeln är bra. Och du har spelat med Tummel, Faela heter den, precis. Och Jiddisch Kapelle. Och numera är du huvudsak. Liksom, förutom att du har varit produktionsbolag i en massa år. Management, skivbolag, festival. Ja. Så är det allt nu det också, man gör själv så är det nu, som musiker. Nu är du konstnärlig ledare på Victoriateatern. Stämmer. Är det liksom Sveriges bästa scen, eller? Du frågar mig så svarar jag ja. Men det är ju konstnärerna du ska fråga. Ja, visst. Ja, men jag har hört rykten om att de gillar oss. Ja. Ja, men det är väl trevligt. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Du, hur många år har du varit på såna här mässor? Det är ganska många. Skulle jag tippa de senaste 20 åren. Efter mina studier på Musikhögskolan i Malmö. Så därefter när man börjar frilansa så börjar man titta sig runt omkring. Vart ska jag arbeta? Och då kom man in i mässor. Framförallt då var jag aktuell med Tummel och vi var ju på samtliga mässor. Sen 2020 skulle jag tippa. Så 24 år. Och sen var jag en av dem som alltid var den i bandet som tog hand om kontakten, bokade och så vidare. Men det gjorde jag ju inte för några pengar, utan det gör det som band. Så hade det gått några år och så då fick jag ju bara, men vänta lite. Det finns ju folk. Vi letar ju efter sådana som mig när vi är ute på mässorna. Man vill ju hitta en agent, man vill ju hitta management och så vidare. Och då bestämde jag mig, men då startade jag mitt egna och 2008 tror jag så startade jag Maestro Music och jag hittade faktiskt de alldeles första flyers från liksom jag började, jag kan skicka det runt så kan ni se hur det ser ut. Och då gjorde jag det stora misstaget 2009. Då var ju Womex i Köpenhamn nära. Du åkte fram och tillbaka? Ja, precis. Om man nu än gjorde det. Men det gjorde man. Några timmar fick man ju sova. Jag bokade ett monter. Det kostade jättemycket pengar. Jag tog ett eget monter. Men jag valde den vägen. Det var min plan. Jag ska synas nu. Nu ska det här upp. Problemet var att jag var alldeles för snäll. Så att alla de här musikerna som letar agenter, de kom ju till mig och ville att jag skulle representera dem. Så alla dagar gick ju på att jag träffade en massa människor som jag egentligen inte ville träffa. Jag ville ju sälja mitt. Så att jag var ju helt slut och var jättebesviken efter just det, liksom, det året. Men det som gjorde att bland alla dessa musiker så kom det några vänner som man hade träffat genom olika resor. Så var det en tiska som sa till mig, du borde träffa min vän från Flowfish Records. Jag tänkte bara okej, han kommer vara där. Så jag slog en pling och så, ja, jag borde träffa dig. Och så svarade han, ja men det är detsamma. Så träffades vi och då klickade så från 2010 så delade vi monten, halva kostnader. Redan där sparade jag pengar och sen att vi satte ihop våra marknader. Tisk, skivbolag, bokningsbolag, svensk. Dela monter, dubbelt upp. Och för er som har varit på Womex på de tidiga åren så minns ni att vi var ju alltid ensamma. Eller ensamma, vi hade ju ett
ett monter. Och det gjorde också att planen var att fokusera på den här internationella marknaden. På Sverige visste man liksom, där behövde man ju inte liksom gå och jaga. Man visste exakt vart någonstans man skulle spela i Sverige. Och tack vare då Basti, tyska kompisen, så fick jag ju hans kontakter. Han fick ju mina naturligtvis. Och så byggde vi tillsammans större och större nätverk. Fram till 2015 då jag fick frågan att ta över Victoriateatern. Och då bestämde jag mig att nej, men då kan inte jag sitta på bägge stolarna. Så att Maestro Music Booking event avvecklades liksom då. Och även vårt samarbete. Så nu samarbetar han med Kort Hey Bookings, också ett tidsbolag. Han förstod att liksom det här samarbetet mellan två skulle gynna honom. Så att han fortsatte den vägen. Men vi är fortfarande väldigt goda vänner. Och så vidare. Mm. Men när du var ute och sålde tummel, liksom, hur jobbade ni då? Var det liksom... Ja, men då var vi ju precis som Anna berättade. Liksom, hela bandet kunde aldrig åka för det hade vi inte råd med. Men två, 3 stycken beroende på liksom, bandsekonomi. Och ni hade också en plan, liksom, att nu ska vi åka hit varje år. Liksom. För nu har ju du varit varje år. Ja, planen var ju att åka dit varje år. Och sen har vi ju liksom bytt lite folk i bandet så att alla skulle få känna på det här att träffa människor. Men sen är inte alla i gänget anpassade för att träffa människor. Det handlar väldigt mycket om det där sociala. Det är liksom skapa en kontakt, prata, ta en drink och sen inte liksom direkt gå på, ja men vet du, jag har det här. Kan inte du, så gör man inte, då är det big no. Utan skapa kontakt, håll kontakten under året. År 2, år 3, då händer det saker. Och du sa också att du hade haft väldigt mycket nytta och att du är så jäkla fotbollsintresserad så att du är liksom dum. Enormt mycket. Och jag älskar när folk kommer fram till mig och vill börja prata fotboll. För då liksom vilar hjärnan lite också. Ifrån det här, nu är jag det här bandet från, säg Spanien och vi vill gärna komma och spela eller så vidare. Utan man börjar snacka fotboll. Säg att det är Champions League eller vad som helst. Men då gör det också att jag minns den personen på ett helt annat sätt. När mejlet kommer så kan jag skriva, ja men hur har det gått för Malmö FF nu? Liksom? Grattis, ni vann guldet. Ja, tack, fint. Men då skapar vi någonting som gör att jag minns honom, han minns mig. Och nästa gång vi ses så kan vi också kanske börja prata fotboll. Men så kommer ju frågan, men vad gör du för något? Och så kommer det. Och människor fungerar ju så att har man fått en bra kontakt, man har lärt känna varandra, sen ska det naturligtvis vara bra saker. Det måste vara hög konstnärlig kvalitet på det. Men sen är det ju det på väldigt mycket också. Och varför välja just den personen? Ja, men då är det enklare för mig att välja att nej, men, han är så trevlig. Så egentligen när du gör anteckningar när du kommer hem så skriver du inte vad liksom... Jag gör aldrig anteckningar när jag kommer hem. Jag gör dem direkt där och då. Och då skriver du håller på Bayern München. Ja, typ. Ja. För det är ett tips för er som ska åka. Jag hade alltid en block varje gång jag tog ett visitkort tillbaka till min plats, klistrade ner blocket och skrev vad vi pratade om. För man träffar ju tusentals personer. Kommer aldrig komma ihåg vad alla har sagt. Så bara lite grann, så vet man. Och så sticker man ut i vimlet igen och så nästa sida. Och nu då när du är där som arrangör? Ja, det är en helt annan sak. Nu har jag ju bytt sida. Ja. Så hur mycket flashar du med ditt pass? Ja, men det är ju fusk nu. Du har varit med och sett vad jag gör. Men jag brukar ju naturligtvis dölja det lite grann. Och det är mestadels för att jag själv nu döljer passbrickan där det står vem jag är och vilka jag presenterar. Eftersom jag är arrangör och jag vill ge mig själv möjligheten att gå runt utan att bli dragen hela tiden. Så det är därför jag gör det. För jag vill kunna liksom bara se med mina egna ögon. Och vad skulle ditt råd, som både då har varit musiker själv på sådana här situationer, varit bokningsbolag på sådana här situationer
skivbolag, men nu arrangör. Vad är ditt råd till en konstnär som ska försöka få möte med dig? Men det finns ju en liksom vanlig lista vad man ska göra. Som Anna berättade så finns det en deltagarlista. När man anmäler sig, gå igenom den. Se vilka personer vill du träffa. Skicka ett mejl, be om ett möte. Det är inte säkert att de svarar. Till 99,9% kommer de inte svara. Kolla in vart de rör sig. Ut i vimlet. Träffa människor. Sälj inte på direkt. Alltså, gå inte med din skiva och så vidare. Utan börja snacka. Snacka kaffe, fotboll, väder, vad som helst. Kläder. Jag bokade ju ett gång en band som är helt fantastiska italienare. Han kom ju och bara, hey, you have the same shirt like me. Bara, sitter upp jättelång, liksom stilig. Så bara, ja, vi har ju samma skjorta. Tänkte jag, bra smak av mig. Liksom. Sen kom det efter ett tag. Ja, men då delade vi upp liksom, kontakterna. Han skickade sina videos. Fantastiskt band. Så det var det jätteenkelt för mig. Bara, välkommen. Så att skapa kontakter. Var inte på. För att om de frågar, självklart. Men var inte den första som... För oftast kommer de ju säga, men vad gör du här? Och då får man ju berätta. Men var inte den första. Och sen ska man ju följa upp det. Man väntar lite. Och så följer man upp det. Jag skulle inte rekommendera att mejla. Jätteviktigt. Då kan de inte komma undan. Men då finns det något som heter telefon? Alltså? Ja, det är klart. Okay. Fortfarande, jag hörde det nyss. Ja. Alla hörde. Men jag menar, det är fint med mejl. Men den nästa kontakten ni ska ta, ring. För då kan man inte komma undan. Om de väljer att svara. Beror på vem. Ja, jag skulle nog ändå ringt upp och frågat. Hej, det är jag. Är det okej att vi pratar? Faktiskt. SMS kan man också göra. Så det är just det här att man inte ska ge möjligheten att personen i fråga ska liksom inte svara. Utan man ringer upp och ser den. Det passar inte nu. Ja, då ber man om ursäkt och så frågar man när passar det. Jag brukar alltid inleda oavsett vem jag ringer till och fråga så här. Stör jag? Är det okej att vi så? Då får de en möjlighet att säga att nej, men jag är upptagen nu. För folk är så ovana med att prata i telefon. Så att de svarar i väldigt konstiga situationer också. Fast det beror på vad... Alltså, nu pratar vi i Sverige. Här är man ju lite rädd att prata i telefon. Och ringa. Men pratar vi liksom den internationella marknaden. Folk pratar med varandra. Tänk på det. Om jag är artisten, då skulle jag inte börja prata pengar direkt. Utan då låter jag just den frågan komma från arrangören. Det kan ju vara på pappret, det kan vara direkt i telefon. Men jag vill inte ställa den och förresten så kostar vi så här mycket. Utan det ska ju komma från motparten. Ja, vad liksom tar ni? Och då kan man ju börja snacka. Nej, men alltså, så här brukar jag göra. Om jag pratar med en person och vi har pratat gage, då brukar jag skriva ett mejl efter samtalet. Tackar för den och det här. Ja, stämmer det. Och då är det som sagt ett litet kontrakt också. Genom att det här har vi kommit överens. Stämmer det? Ja, jag tycker ni ska våga. Det är liksom siffror, det är som bokstäver. Det är bara ut med dem. Ja, det är en sista fråga innan du ska få komma in också. Men tycker du som är på olika mässor, liksom, du är på Jazzhead, du är på Womex, du är på... Är det någon skillnad i de olika musikaliska uttrycken, tycker du? Hur man ska jobba? Processen är nog densamma. Det handlar om att skapa kontakter. Det är det handlar om. Jag skulle tippa om det är aktuellt redan i stunden med ett projekt och en turné som du ska göra som är viktigt för dig att få tag i den här personen. Då är ju tajmingen kanske bara igår. Ja, då ringer man direkt. Men är det så att du planerar besöka säg Tjeckien eller något nästa år,
Då kan du ju chilla lite någon vecka och så vidare. Okej, fråga. Jag vill svara på första. Om jag inte har och vill, då berättar man att nej, men jag vill dit och spela. Men sen man kan ju inte bara leva på ett gig. Man måste ju bygga upp sin turné. Så då börjar man säger stationerad i Malmö. Och då kan jag ju ta Hamburg, första stoppet. Så bygger man där och så kör man vidare. Liksom. Och återhämtning, egentligen borde jag göra som alla de större agenterna och så vidare som jag har upptäckt vad de gör. De kommer antingen en vecka innan och så stannar de en vecka efter. Man bara chilla på platserna, ta det väldigt lugnt. Jag har inte tid, jag har 2 små barn så jag har inte tid med det. Så jag måste hem. Tack. Bra, Tack. Ska vi se. Anna Wikenius, sångerska, komponist, arrangör. Bland annat i Kongero och Kongero. Bra, Hasse. Ja. Och Folkavan. Ja. Det var rätt. Ja, det var rätt. Och det har ni hållit på med första bandet sedan 2005 och det andra sedan 2014, va? Ja, precis. Och Kongero, ni har ju Canis Major Music som bokade för USA, Kanada, Mexiko. Och Accord Croix. Ja, oui. För södra Europa. Ja, precis. Och nu börjar vi också snart jobba tillsammans med en agent för östra Europa. Okej. Och vilka branschmässor har ni satsat på genom åren? Vomex, väldigt mycket Vomex. Folk Alliance, både i USA, när det har varit i Kanada, men också Nordic Folk Alliance, när man väljer att göra det liksom, mer från nordiska länderna. När vi började turnera internationellt så blev det Kanada och framförallt fransktalande Kanada. Så vi har också gjort en mässa som heter Rideau. Som då är för där alla fransktalande länder kan man säga samlas, eller branschen för dem. Men typ då. Alltså våra svenska mässor som vi har, man ska säga, alltså länsmusik eller folk- och världsmusikgalan ibland när det har varit mässaktiga events tillsammans med det. Det ska man inte glömma bort. Det är superviktigt också. Man måste inte bara åka utomlands på mässor, utan det finns svenska mötesplatser också. Och har ni också gjort så att ni la upp en plan när ni började? Ni började med Nordamerika, liksom. Ja, det blev så. Fast det var absolut inte meningen. Utan vi åkte på vårt första Vomex 2011. Och då hade jag precis börjat plugga här i Stockholm. Så jag visste inte vad jag signade upp på. Alltså. Jag var så grön och så jättechockad nästan. Och vi hade nog tänkt så här, men Tyskland, för att folkmusik går hem i Tyskland. Och Japan tänkte vi, men det är också säkert bra att åka till Japan. Så här. Vi har inte åkt till Japan. Vi åkte till Tyskland. Men av en händelse så började vi hänga med lite musiker från Quebec som tyckte så här, men ska inte ni komma till Quebec och sjunga? Och så på så här, vinst och förlust så gjorde vi vår första turné till Quebec själva. Vi snickrade ihop den. Vi jobbade varje dag. Ibland hade vi 2-3 gigs eller workshops per dag. Och kom hem med pengar på fickan. Det var härligt. Och utan turnéstöd faktiskt. Så det gjorde vi helt själv. Vi jobbade arslet av oss. Och funderade, ska vi göra det här igen? Och Kanada är ju enklare att komma in i än att göra USA. Betydligt mycket enklare. Enda gångerna som du egentligen behöver någon slags arbetsvisum, det är om du ska spela på restaurang. Så då gör man inte det. Utan man spelar på andra ställen så slipper man söka för ett arbetsvisum. Men det som liksom hände efter den här självsnickrade turnén, det var ju att en agent såg det och sa, kan ni ordna det här själva? Då kan jag ordna något ännu bättre tillsammans med er. Och så började vi jobba. Men så att Nordamerika var absolut inte planen från början, utan det var liksom en lucky turn som hände. Men efter det så har vi jobbat väldigt målmedvetet och strukturerat. Och ibland har det blivit så, och ibland så har det inte alls blivit så.
av olika anledningar. Men tror du att det kan vara så att tack vare att ni kom in i Kanada, där det är lätt att komma in, det finns statliga stöd, det finns ganska bra arrangörer som har råd att betala, det finns mycket festivaler, det finns 2 officiella språk som ju har ganska mycket kontakt ändå med USA. Kan det vara så att för de som jobbar där, den agent som ni fick tag på hade säkert också jobb i USA? Ja, den alltså att man får Nordamerika på köpet på ett sätt. Ja, men precis. Jo, men alltså så var det. Den agent vi började jobba med är inte den vi har idag då. Nej. Utan det har liksom förändrats. Men vi var inte så sugna på USA faktiskt. Av olika anledningar. Kanske ibland politiska anledningar. Så vi valde att fortsätta med Kanada väldigt länge tills det blev en efterfrågan från arrangörer som hörde av sig till vår agent och sa när kommer de komma till USA? Och så blev det USA sen. Men det var liksom inte något medvetet mål från början. Och nu har det liksom också flyttat ner mot Mexiko? Ja, kanske. Vi har inte varit i Mexiko än, men vi Nej. hoppas få komma dit. Men det är också liksom en logistisk puck. Och sen så, eftersom ni började på det franska språket då, som jag tolkar det, då var det också naturligt att börja jobba i södra Europa, eller? Ja, så där, alltså jag då som brukar vara den som har hand om de franska områdena för att jag har någon slags hemmasnickrad, ytterst begränsad franska. Som kan uppfattas som charmig för att jag låter som en 5-åring. Så då tänkte jag så här, men absolut, vi ska in i Frankrike. Också för att franska monten och franska branschen är väldigt synlig på Womex. Sådär. Och de gillar också liksom stämsång och sådana saker. Så att tänkte jag, yes, vi ska till Frankrike. Och jag dunkade huvudet i väggen ganska många år innan vi kom in i Frankrike. Det var en ganska svår bransch att liksom ta sig igenom. Och jag tror att jag gav upp efter ett tag. Och då helt plötsligt hörde en ganska stor festival av sig och ville boka oss. Och då vet jag att vi tog ett snack. Okej, men de här pröjsar ganska bra. Det ligger ganska bra i tid. De hade bra framförhållning. Ska vi testa? Ska vi testa marknaden? För det är jätteviktigt. Man kan ha en bild av en marknad, men har man inte varit där, har man inte gjort den, har man inte turnerat, så är det väldigt svårt att veta hur det faktiskt funkar. Så då tog vi en chans liksom och satte av en vecka efter den festivalen och gjorde gigs i samband. För att festivalen betalade så pass bra så att resor var täckta, ett ganska schysst gage var täckt. Och så testade vi en region i Frankrike. Så här, gillar vi det här? Verkar det som att de gillar oss? Kan vi tänka oss att fortsätta? Och det funkade. Så då har vi liksom valt att också fortsätta med den franska marknaden. Och på den, och sen gjorde vi en till festival och då såg den här bokningsagenten oss. Och någon gång när vi hade en riktig dipp på ett Womex, man är lite trött, man känner sig lite skör, alla andra verkar så himla bra, så himla lyckade, man själv tycker att ska jag orka göra det här? Så knatade han fram till oss och sa, hej hörni, jag såg er på den här festivalen, ni har ju ingen bokare i Frankrike, va? Nej, så det var en sån här jättefin liten boost att få som man kan behöva om man åker på. Och det var mässor. inte första Womex ni var på då? Nej, det var inte första Womex. Nej. Vi har varit på många Womex. Så. Men bara som en liksom, tillägg till det. Man behöver testa marknader, man behöver förstå den marknaden i det landet man väljer att liksom target och hur branschen funkar där. Men det är också okej att skippa vissa marknader om man inte tycker att det funkar. Man måste inte vara överallt. Välj det som ni gillar och det man tycker funkar. Vi har valt bort vissa länder för att det funkar inte. Eller vår musik funkar inte, eller det är svårt att jobba där, eller det går inte att komma in i infrastrukturen och såna saker. Så att våga välja bort så man lägger tiden på rätt sak. Fråga?
Det har varit lite olika beroende på hur våra liksom, liv har sett ut. Men vi har nog alltid varit 2. Någon gång har vi varit 1 som har åkt på mässorna. Men oftast 2. Nu mer, oftast 3. Så vi kan attacksjunga lite för folk. Som man inte får göra, men vi gör det ändå. Och det är ju en jättebra fråga. Och det är ju väldigt skönt och lyxigt ändå att vi är oftast 3 som jobbar rätt hårt på golvet. Liksom. Och vi har oftast delat upp det i form av att så här, men jag tar de där länderna och du tar de där länderna. Men ibland så har vi också jobbat lite olika med att jag har varit den som har bokat möten i förväg. Och stått och väntat på att folk ska komma till mötena. Det gör de inte alltid. Det gör de absolut inte alltid. Och är man artist så är man liksom... Ja, det är du som får vänta. Man låter inte Edin vänta. Liksom. Det funkar inte riktigt så. Nej. Först efter några år kanske. Så jag kanske stod och tog alla bokade möten och en annan stod i montern på Export Music Sweden utifall att det kom folk som var intresserade av någonting och liksom huckade in dem så. Och någon annan bara gick runt och kollade terrängen liksom och stötte på folk. För att det är mycket folk, alltså det är över 3000 deltagare på Womex. Jazz Ahead kanske är ännu större, Folk Alliance är ännu större. Så att ibland är det liksom, man träffar inte alla, även om de är där. Så. Men jag tänker också att den här långsiktigheten som alla har pratat om, Peter och allihopa pratar om, ni har ändå hållit på sedan 2005. Alltså det är 20 år arbete. Eller 2011 på riktigt. Ja, men liksom, det är ändå liksom bara byggt liksom verksamheten också först. Och sen så har ni kommit in i Nordamerika och sen så förflyttat sig. Ni har kört lite i Frankrike och nu pratar du om att ni liksom flyttar er till Östeuropa. För att... Och varför har man gjort det valet? Det är för att det också finns en liksom stor tradition av vokalmusik i Östeuropa, eller hur har ni tänkt där? Ja, det gör det, men också för att vi blev kontaktade av en bokningsagent som har sett oss på Womex många år och vi har liksom alltid hälsat och pratat och han har hängt i Svenska montern ibland för att han ska haft möte med någon artist eller sådär. Så det var han som kontaktade oss och frågade, men vill ni inte komma hitåt? Jo, sa vi. Så. Och sen ska det in i liksom schemat och sådana saker. Men det är ju också det där att man börjar ju någonstans. När vi åkte till vårt första Womex, vi hade ett skivbolag. Liksom, men det var ingen som visste vilket det var. Vi hade ingen agent. Vi hade någon liten flyer som vi hade fått skrivit ut på Studieförbundet Bilda för att vi hade inte råd att trycka egna. Vi hade bränt egna demoplattor med musik från våra 2 olika skivor som vi hade gjort, för vi hade inte råd att dela ut riktiga skivor. Så vi hade liksom CD-printer, om ni kommer ihåg dem. Så här. Och sjukt mycket hemmasnickrat alltså. Men man börjar där och sen så eskalerar det uppåt. Vet du, fråga? Nej, men jag tänker också det så, för att lyssna till Peter säger, det här också att våga kanske också säga nej. Alltså, nej men det här funkar inte, vi satsar inte där. För att på något sätt fokusera, att bara det. För det blir ju verkligen så när man kommer på sådana ställen och så är det liksom, på Womex särskilt, så är det ju typ 130 länder där. Så att det är liksom, det är nästan hela världen som är där. Så att det är ju en enorm marknad inom citationstecken. Så att jag tror att det är otroligt viktigt att också våga avgränsa sig. Ja, det måste man. Annars kommer man sönder. Apropå att vara hållbar också. Man kan inte göra allt. Man kan inte vara överallt. Så. Det jag tycker är positivt, om jag tittar liksom tillbaka från 2011 då, som var mitt första Womex, är ju också att organisationen från... Och då var det inte ens Export Music Sweden som liksom höll i en monter. Nu är det. Nu har vi ett mingel. Jag säger vi, för jag tänker att vi är ett vi. Vi har ett mingel på onsdagskvällen innan då man lär känna varandra. Därför att jag träffar
svenskarna i branschen på Womex. Jag träffar dem inte i Sverige. Liksom. Men det är också fint och en attityd som jag tycker att ganska många folk- och världsmusiker från Sverige försöker odla. Det är att man är bjussig och man hjälper varann. Så. Det är inte helt ovanligt att en arrangör säger a cappella, nej, funkar inte hos oss. Fine. Men okej, men de kommer till Svenska Montern. Okej, men gillar du fiolmusik? Ja, men du, vi har jättemånga. Och så kan man liksom tipsa vidare om andra kollegor. Därför att skapar vi ett schysst arbetsklimat tillsammans så kommer det komma tillbaka som en win på alla oss och inte se varandra som konkurrenter. Därför att folkmusik från Sverige eller Norden, jazz från Sverige eller Norden, så liksom om det ökar som en genre så kommer det gynna oss. Inte av att så här, nej, Erik får inte mina kontakter för att nej, jag vill behålla dem för mig själv. Så. Ja, och det där tycker jag är superviktigt. För det snackade du och jag om, Peder, när vi hade vårt försnack. Att du upplever att i DJ-branschen att man inte är så bjussig. I Sverige liksom. Och att det på ett sätt också kanske beror på att den branschen i Sverige är så svag eftersom det finns liksom inte så mycket spelställen, det finns inte så många liksom klubbar i Sverige, utan man är ute och jobbar internationellt, har jag tänkt på efteråt. Ja, att man skapar ett team runt sig som man vill jobba med, och det teamet måste inte vara fullt av bara en bokningsagent och ett skivbolag. Det kan också vara ens frilanskollegor som man sitter och skriver med tillsammans, den där ansökan, eller alltså allt det där man kan göra ihop. Det finns också liksom informella nätverk. Det måste inte vara Export Music Sweden som fixar ett mingel, utan det kan vara Impra eller whatever, eller din alumniklass från KMH som man fortsätter ha kontakt med. Eller vad det nu är för någonting. Så att allt sånt är jätteviktigt. En sista grej. Ja, vad mycket jag har. Jag vill säga som sista grej. Helvete. Nej, men så här, delvis... Måste begränsa det. Ja, jag vet. Jag ska också sluta svära. Jätteviktigt att man jobbar med rätt personer och att man hittar ett sätt att jobba med dem, med sina bokningsagenter som Anna pratade om till exempel. Allting funkar inte alltid. Då måste man också veta när det är dags att avbryta och gå vidare. Även om det känns som att min karriär är över om jag ditchar den här bokningsagenten. Herregud, ingen kommer någonsin vilja anlita mig igen. Det vill de oftast, särskilt om man har byggt upp om man har byggt upp någonting som man själv tror på, som är genuint. 3-årsplanen är toppen att ha, både för sig själv och för bandet. Men också att man synkar sin egen 3-årsplan med sitt band. Därför att man är ju också individer. Sen behöver det inte betyda att den där 3-årsplanen kommer bli exakt så som man har tänkt. Men det är ett mål att sträva mot. Och väljer man att vika av, då är det ett medvetet val. Inte hoppsan hejsan. Så. Och den hjälper en också sen om man tar möten med bokningsagenter till exempel. Okej, men ni gör en festival i Frankrike, toppen. Men kommer ni komma tillbaka? Har ni planer på det? Ja, det har vi. Okej, hur ser er support ut? Jo, men det finns de här typen av turnéstöd. Vi har distribution i de här länderna. Ja, så att man har liksom koll på vad som händer framöver. Det är väldigt bra när man ska boka. Det är bra. Och stäm av era behov, apropå att vara hållbar. Så. Anna, ni har varit ute på turné i 3 månader. Eloge. Jag skulle aldrig klara av att åka med mitt band i 3 månader. Inte för att jag inte älskar dem och tycker att de är fantastiska, men för att vi har bestämt att det är inte hållbart för oss. Vi kan inte vara borta i 3 månader. Funkar inte. Så. Men man lär sig sina egna behov och vad man behöver. Och man måste inte vara uppe till 3 på nätterna på Womex. Man måste inte dricka alkohol. Man kan avstå från det. Och man kan fortfarande göra business. Man känner sig själv bäst, vad som är ens behov, och så jobbar man ut efter det. Tack Anna. Med de orden att våga ditcha sitt bokningsbolag. Ska vi bjuda upp ett bokningsbolag, tänkte jag. Ja. Kul att du kunde komma. Du är ju på Headstone Productions. Ja. Ni är ju startade väl 2002 om jag har förstått det hela rätt. Jag tror att det blev 2003 när de räknade efter. Så det står fel på hemsidan? Ja, du gör det. Mm. Bra. Du får tala det kanske skickades in papper om det. 2002. Men vi firade 20 år förra året. Okej. Mm. Och ni bedriver ju turnéverksamhet, booking och turné och arrangerar. Ni har management och label management. Ja. Ska du förklara vad label management är?
Ja, i början av Headstomps tid så upptäckte vi att vi hade massa bra artister som inte hade skivbolag eller gav ut sig själva eller på olika sätt hade svårt att få ut sina skivor. Så vi hjälpte dem att starta upp sin egna label som vi hjälpte till att driva och fixa distributionsnät och sånt som behövs och hyrde på PR om de ville ha det. Så de då äger sitt eget material, men att det kan släppas genom oss. Och det gjorde vi väl mer i början, kanske för 10-15 år sedan. Nu har vi skalat ner lite på det för att det är möjligheter för artister att göra det här själva. Men också att vi tjänar inte så mycket pengar på det. Men ja. Nej. Vi gör det med vissa artister. Just det. Och ni bokar ju artister som pop, rock, folk, jazz, elektronisk musik. Ja, det är inte riktigt alla genrer, men nästan. Nästan alla, ja precis. Och exempel, Dina ögon, Iris Viljanen, Lonely Deer, Rebecca Karjord som skriver filmmusik. Mycket. Precis. Tonbruket som spelar jazz till exempel. Ja. Kommer jag ihåg att du var och sålde på Jazzhead sist vi träffades. Utifrån ditt perspektiv som produktionsbolag när du åker dit och representerar konstnärer, hur tänker du då när du åker dit? Och vad har du för nytta av då? Liksom, hur planerar du i din roll på de här mässorna? Är du där för att träffa andra musiker och konstnärer? Eller? Det beror nog på också vad dit är. Att jag tänker nog väldigt olika utifrån om jag ska till exempel till Jazzhead. Nu har vi pratat mycket jazz och Womex och sånt här. Men vi jobbar ju mycket med popmusik och jag har säkert varit på 30 olika popkonferensfestivaler runt om i Europa. Och då tänker jag annorlunda. Jag tänker annorlunda om jag har ett band som spelar. Så att det är nog olika beroende på alla de här förutsättningarna. Men om vi pratar just Jazzhead så var det väl en ny upplevelse att jag hade jobbat ganska länge inom pop, rock och varit på sådana festivaler och konferenser. Men det kändes lite som att börja om när jag började med jazz. Ett helt annat kontaktnät, en ny mässa. Så att då var jag väl tvungen att arbeta på annat sätt till en början. Sen liknar det lite, liksom, och likheterna är väl just det här som många har varit inne på med förberedelser och hur följer man upp och allt sånt där. Att det finns ändå någon slags generell grej. Men det finns... Olika nätverk. Olika nätverk. Men just det här också som Tallinn Music Week kom upp här, att det inte finns ett konferensområde på samma sätt kanske, eller en mässa just. Att man jobbar olika i förhållande till det. Hur är festivalen uppbyggd? Vilka informella mötesplatser finns det som man måste snoka reda på och dyka upp på? Och så vidare. Ja, för du berättade om den där jazzmiddagen. Ja, precis. Berätta om den. Jo, men jag kanske har varit på Jazzhead i 5-6 år eller något sånt där. Och det gick rykten om att det fanns en middag med många av de större spelarna i liveindustrin. Till och med att vissa startade någon slags alternativ middag för vi som inte blev bjudna till den här coola middagen. Så vi satt på någon annan restaurang och samlade upp lite folk. Men första gången förra året så blev jag ju inbjuden dit. Ja. Så det tog lång tid att etablera sig på den här festivalen, komma in i nätverket och hamna Blev bjuden på den middagen. Ja. Så det tog liksom 6 år helt enkelt. Ja, och nu är jag nog inte bjuden i år så jag måste ha gjort något fel. Men... Ja. Och den alternativa middagen, är du drivande där då? Nej, den dök upp ett år tror jag. Men de kan vara väldigt viktiga såna här platser som man snokar reda på genom att prata med bara vem som helst på de här mässorna. Var ska du sen? Vad ska du se för band ikväll? Så kommer det fram att, ja men du vet väl att alla tyskar samlas på Der Spiegel på Eurosonic. Nu har det väl byggts tror jag, men att det fanns såna här platser. Absolut. Okej, vill jag träffa tyska arrangörer och festivaler så går jag dit efter giggen. Och på middagen finns den där baren. Ja, men precis. Ja. Det där är ju mest bara ryktesväg att man får bara prata med en massa människor om för att hitta dem där. Men när du åker som
och representerar andra, upplever du att söker du andra kontakter? Söker du liksom arrangörer eller söker du andra produktionsbolag eller söker du radiostationer? Eller har du ofta med dig någon slags plan när du åker ner? Och det beror också kanske lite på artist. Om vi har artister som vi är manager för så tänker man ju helhetsbilden. Då kan det vara intressant att träffa skivbolag och radio och andra. Men vi är ju mestadels ett bokningsbolag så att det jag söker, om man tittar igenom de här delegatlistan, är det radio så scrollar jag bara vidare för att mitt uppdrag är ju då att träffa arrangörer, festivaler och lokala bokningsbolag i andra länder som vi kanske vill ska representera vår artist där. Och då fokuserar jag på det. Och hur lätt är det att få de här mötena? Upplever du samma sak att folk säger ja, vi tar ett möte, men så dyker de inte upp? Det är någon slags hierarki där jag har också stått och väntat på möten som inte dyker upp för att det är den här festivalen jag verkligen behöver träffa som har jättemycket att göra och jag har missat mig. Men jag försöker väl kanske ha en blandad planering. Att jag vill ha några möten varje dag med sådana som jag har liksom fokuserat på att den här har jag inte träffat förut. Det är bra att liksom få lite tid och presentera mer vad man gör istället för bara lämna ett visitkort. Så fokusera på det och sen så är det bra att ha lite fri tid där jag kan gå runt, springa in i folk som jag har haft möten med förra gången. Som man då påminner om att men vi har setts förut. Och så, ja. Just det. Så någon slags blandning där med planerat men också möjlighet att springa iväg på den här någon reception med som något exportkontor har där man kan träffa folk. Och hur förbereder du dig? Här har ni pratat mycket om hur konstnärerna ska förbereda sig. Hur förbereder du dig med konstnärerna som du representerar? Ifall jag inte har ett band som spelar så pratar jag nog nästan inte alls med dem innan. Utan då åker jag bara ner och vet om att vi ska bygga ett nätverk för framtiden. Och jag vet ju vilka territorier vi saknar representation i eller vilka vi fokuserar på av olika anledningar. Så då är det inte så mycket förberedelser med artist. Men om det är någon som spelar så beror det kanske också på hur länge vi har jobbat ihop och hur bra vi känner varandra, hur mycket jag kommenterar och saker att tänka på. För ett showcase-konsert för mig är det viktigt att den blir lite annorlunda mot en vanlig konsert. Många bokare kan välja att gå in bara de sista 10 minuterna. Då måste det hända något intressant också. Att man tänker på sånt. Man är också viktigt att spela hela tiden. Man 30 minuter så måste man spela 30 minuter. Så att inte någon kommer in de här sista 5 minuterna för att bara se lite snabbt vad det är. Och så står inget band på scen. Just det. Så där kan det vara. Så du coachar liksom ja, men det kan vara bra att tänka på vissa saker. Och det här med off-Womex då? Alltså spelningar som inte ingår i det. I Köpenhamn, jag var på Womex i Köpenhamn till exempel. Då var det mycket svenska band som spelade off-Womex. Jo. Hur välinvesterade pengar är det utifrån ditt perspektiv? Det är väl också när man tackar ja till att spela på en showcase-festival så är det viktigt att kanske ha förkunskap om festivalen för vilken scen är bra att spela, vilken dag är bra att spela, vilken tid är bra att spela. 18 är inte bra för då alla äter middag. 23.30 är inte bra för att då är alla trötta eller fulla. Vissa spelställen där alla går, där man vet att alla kommer in. Vissa spelställen ligger lite utanför området. Folk är lata och orkar inte gå dit. Så att där finns ju också en aspekt av hur ska vi göra det här? Ska vi tacka nej för att det är en dålig slott? Eller ska vi... Ja. Och eftersom det är så pass svårt att få folk till de officiella så kan jag tycka att de här off-festivalspelningarna kan vara väldigt bra att göra. Men där kanske man mer ska tänka på då att bygga publik och man berättar såklart för alla. Så att just om den här radion är intresserad så finns det ett gig här också. Men det blir väldigt mycket band och väldigt mycket musik och svårt att få folk till allt. South by är väl ett utmärkt exempel på det. Ja, där det känns lite... Åka dit och spela en spelning verkar... 300 band som lirar. Jo, men där är ju också... Alltså,
visst, man måste fokusera, men ja, det är svåra avvägningar helt enkelt på vilken festival är det bra att göra vad på. Ja, just det. Och när du kommer hem då och har representerat konstnärerna, ger du någon feed, frågar konstnärerna dig då? Hur var det Mattias? Hur gick det? Är det någon som ringer då? Ja. Och speciellt om någon har spelat så är det väl bra att liksom visa på vilka som var där. Och vilka Men om du bara är nere och bygger nätverk, hör de av sig då och frågar hur gick det? Nej, egentligen inte. Nej. Skulle du vilja det? Nej, jag tänker att det viktiga är väl kanske när vi väl har ett samarbete etablerat, så vill jag ju såklart att artister ska lära känna dem och de kommer träffas när de då är i Frankrike eller vad det är. Just det. Men mitt jobb är ju att avlasta artisten så att den inte ska behöva tänka på allt det här och tänka på vilka bokningsbolag finns det i Tyskland. Måste jag lära mig alla dem? Nej, det är väl det som är idén, att du inte ska behöva göra det. Just det. Men det som Peder pratar om, att han måste vara aktiv själv. Ja. Känner du att du behöver be konstnären om att vara aktiv själv? Eller känner du att du liksom får det automatiskt av konstnären som har skaffat, som har valt att ha er som bokningsbolag och representant? Det är olika, och det tror jag är från person till person. Vilka som är aktiva kanske naturligt och trivs med det. Då kan jag få massa av de här mejlen med att jag pratar med den här arrangören, kan ni ta det vidare? Och så fortsätter jag med det. Och vissa artister vill inte vara aktiva på det sättet. Nej. Och då är det så. Och då blir det kanske mer jag som jobbar för den här livekonserten. Men och du som ni åker varje år i princip på olika mässor. Och har gjort det under många, många år. Upplever att du får valuta för pengarna? Ja, både ja och nej. Jag har väl börjat åka mindre nu, tror jag, när jag känner att jag har etablerat mig på den europeiska marknaden. Utom på middagen där förstås då? Ja, men precis. Ja. Jo, men jazzen var en ny genre, så då var det viktigare för mig att åka. Men då åker jag ju bara på en festival. När jag åker på popmusik så åker jag kanske... Nu åker jag på 5-6 per år. Tidigare gjorde jag dubbelt så många. Just det. Eller mer. Och då kan det vara bra att åka till Tallinn några år i rad för att lära sig hur den festivalen fungerar. De här festivalerna går upp och ner i mode. Ibland är det jättebra att spela en viss period och sen så kanske det inte är lika attraktivt längre för att branschen är inte där i samma utsträckning. Ja, just det. Så läsa av sådana där saker. Ibland känner man ju såklart att man har åkt och att det är så här, okej, nu verkar det här vara på nedgång eller jag fick inte ut vad jag ville. Ibland får man ut jättemycket för första gången på något som man inte alls trodde var viktigt. Så och det kostar ju pengar. Så man måste ju försöka göra det bara så billigt som möjligt. Precis. Och hur mycket känner du att du får stöd av att Sverige är representerad via Export Music Sweden på de här mässorna? Ja, nu har jag väl åkt runt i 20 år snart. Och det har ju varit lite upp och ner i närvaro. Men det känns mycket bättre nu och framförallt inom jazzen. Sen när det gäller poprock så är det ju så mycket fler festivaler så att jag förstår att Export kan inte vara överallt. Men jag har ändå fått hjälp också med att komma dit. De stödfunktionerna fanns inte alls tidigare men finns nu, att man kan få i alla fall delvis bidrag. Så då är det mycket lättare att chansa också. Just det. Men vissa festivaler åker jag på eget bevåg och utan hjälp. Eller liksom det är också det att man får välja vart man tror att man är viktig. Det finns en fråga där. Ja. Ja, jag tycker att de har blivit bättre, att det är lite mer crossover om man säger så. Tidigare, de första åren, så kändes det väldigt mycket jazz och lite konservativt. Men nu känns det som att det har ändrats, och vilket är större anledning för mig att vara där. För jag jobbar med lite mer gränsöverskridande. Så jag tycker att det är bra. Men där är också Tallinn Music Week har ju en viss jazzdel som också är bra. Sen har jag inte varit på så många andra, utan det är mer poprockfestivaler jag har koll på.
Nej, men jag har väl regelbunden kontakt med mina artister, men inte just om det. Alltså just en specifik festival. Utan det är ju mer generellt att ska vi ta oss utanför Sverige, ska vi börja med Norden? Och det har jag ju med mig och det är olika för alla artister. Så att jag kan ju stå och träffa någon från ett visst land och bara prata om en artist för jag vet att det är fokus på den i det territoriet och skippa de andra. Men det är inget vi pratar igenom inför varje mässa. En sista fråga. Ja. Jag träffar ju massa artister också såklart. Och det bästa är väl bara att säga hej, säga vad man gör och att man hörs efteråt. Det är bra. Och sen, jag försöker, om mejlet säger hej Mattias så försöker jag svara på det och ge någon slags feedback. Om det finns ett tänk till varför jag just har fått det här. Men annars kan jag vara dålig på att svara. Mattias, jag vill bara meddela att även jag som myndighet när jag åker får massor med mejl. Och kan du hjälpa? Kan du liksom? Så är det ju så. Bara man åker på de där och står i den här listan, ni vet, så får man en massa mejl om att nu turnera det här bandet i Europa. Köp oss. Ja. Tack Mattias. Tack. Nej, men jag tänkte ju bara så här att vi har ju en del erfarenheter på Export Music Sweden och även i mitt tidigare liv på skivbolagen lite export och hur man gör med resor och sådär. Men nu har ju allt bra, som jag skulle säga, redan sagts. Ackumulerat av alla de fantastiska experterna, för att säga, som var här framme. Så att faktum är att jag tror nästan varenda punkt så att säga, har någon nämnt. Jag blev så glad över att höra det. Det var inte en som nämnde alla dock, utan tillsammans. Men jag tänkte visa den här först. Och det här är ju streaming. Vi gjorde en ganska stor rapport under pandemin. Där vi lät en Spotifys gamla chefsekonom Will Page, en skotte, och en gammal chef på PRS, alltså STIM i Storbritannien, sätta ihop en rapport åt oss som berörde massa saker. Och det handlar väl mycket om att liksom ge tips till beslutsfattare och myndigheter hur exportkontoret egentligen kan jobba om vi får lite mer medel. Men då tog man ju fram massa siffror. Man hade bland annat tillgång till ett tidsfönster där man hade tillgång till alla Spotify-siffror, man hade tillgång till alla STIM-siffror, man hade tillgång till alla Sami-siffror och IFPI-siffror bland annat. Och den här håller vi på att uppdatera nu. Den sträcker sig fram till en bit förbi 2020 och den vill vi ha ända fram till idag. Så han ska fortsätta. Men trenden är ju, det här är streaming i Sverige från det började funka ungefär 2013-2014. När det liksom verkligen... Och det ligger ju egentligen ganska konstant. Det mörkgröna fältet där nere. Det ökar lite. Vi har haft en ganska stor befolkningstillväxt i Sverige, men vi är ändå bara 10 miljoner. Vi har våra familjekonton. Det kan inte hända så mycket mer. Man kan höja priset, det tror jag de flesta inte vill, på streaming när det gäller musik. Men exporten, den ökar konstant. Och vi vet att det fortsätter upp så här. Och det beror på att det tillkommer mer konton och det tillkommer mer territorier, fler länder. Vi har jobbat länge i Mexiko, nämndes här på seminariet. Och dels är de väldigt bra fans där. De älskar musik i Mexiko. Men de är också väldigt många människor. Det är ingen som vet hur många som bor i Mexico City. På riktigt. Jag tror inte att det är en större stad än Tokyo med 40 miljoner. Men det kan vara hack i häl. Det finns många andra platser i Latinamerika, Asien. Vi kommer göra vårt första nedslag i Indien i höst. Där är ju väldigt mycket människor, en väldigt stor medelklass. Man har kanske behövt vara med i en Bollywoodfilm förut för att komma in i en bröllopsscen eller någonting. Men nu är streaming öppet där. Indiska plattformar och även Spotify. Så att gatekeepers är liksom borta. Men på något sätt måste man ju, det räcker ju inte med att ligga där. Det släpps ju 100 000 låtar om dagen på Spotify. Så man måste ju nå ut. Men jag tycker ändå det här är väldigt positivt och visar hur värt det är att jobba med export. För även när de här territorierna öppnas upp för streaming, mycket jazz och så här i rummet, där man kanske har problem med streaming. Men ett exempel som Mexico City, eller Mexiko som land i stort, är att när streaming kom in
så fixades också livescenen till. Att man får faktiskt betalt, att det blir lite mer ordning. Sen är det massa problem kvar med streaming också att lösa. Man får inte glömma att det är en väldigt ny affärsmodell. Som säkert kommer ta flera år till innan alla känner att det är rättvist och att det sitter. Men jag vill bara visa den här, för det är positivt, för det här kommer fortsätta så här. Det öppnas nya territorier jämt och Sverige, ja men vi är här. Det kommer inte hända så mycket mer, tror vi. Mexiko är ju ett jättebra exempel, för när jag går in och tittar på svenska artister, nästan vad som helst. Det kan vara ett black metal-band, Marduk, eller det kan vara Ludvig Göransson med hans tv-seriemusik, eller det kan vara Tove Lo, så är ofta Mexico City nummer 1, den staden där man streamar mest. Och sen kommer Santiago, och sen kommer Los Angeles, sen kanske Helsingfors kommer, och sen kommer lite oddballs under, men de är ofta tidiga. Och det är för att det är så mycket människor. Sverige är också, och det här har vi kollat upp, fortfarande en av världens enda 3 nettoexportörer av musik. Och med det menas att vi tar in mer pengar. Till exempel i det här fallet, men jag tror att det är STIM vi kollat. Det ser likadant ut på Sami. Vi tar in mer pengar än vi betalar ut. Och de 2 andra länderna är ASCAP och BMI är ju USAs, precis, tack. PRS. Stort, tack. Nu finns det en 4:e. Vi ligger kvar på samma position, verkar det som. Men det finns en 4:e. Vilken är det, tror ni? Yes! Hasse, guld. Och det är ju ganska enkelt egentligen. Det var jättebra svaret. Det var svårt. Men om man tittar på Billboard-listan i USA till exempel, så är det massa K-pop där. Så det är inte... Sydkorea är 57 miljoner, ett stort land. Det skulle vara gott nog att ha en hit där. Men eftersom de exporterar så mycket musik numera och det är så mycket collabs med andra, så blir det värt. Så det kommer nog vara att vi säger att vi är en av 4 framöver. Men jag tycker det är fantastiskt, ett land med liksom 10 miljoner människor, att vi liksom får ut så mycket musik. Och vi lyssnar ju ändå på väldigt mycket internationell musik i Sverige. Så att, även om det har minskat i hela världen. Det blir mer och mer nationell musik. Hur når man utanför Sveriges gränser och hur bygger man upp det igen själv? Nätverken tog jag faktiskt från ett annat seminarium, den här sliden. Streaming, då ska man ju satsa brett som jag visade nyss, tycker vi. Det är lika bra att släppa det överallt om man inte har väldigt bra skäl att inte göra det av någon anledning. Man kanske vill vänta något territorium eller så. Men det kostar ingenting att öppna upp överallt. Men vi känner på XMS och även tidigare när jag jobbat med Roadrunner eller Warner och sådär, att när det gäller fysiska besök och nätverksbyggande kan det vara bra att återvända. Det har ju många varit inne på här. Man kommer tillbaka. Det kan vara att man kommer tillbaka till en musikmässa som nu om 2 veckor, 1,5 vecka. Jazz Ahead. Det går bättre och bättre för varje gång. Man får mer och mer kontakter. Eller kanske ännu mer när vi åker på handelsdelegationer. Att när vi var första svängen med XMS i Japan så tyckte jag det gick superbra. Men nu efter 10:e resan kanske, 12:e, då känner vi att då öppnas verkligen dörrar. För de litar på oss. Vi kommer igen och vi kommer igen och vi kommer igen. Vi har inte släppt dem. Ens under pandemin så släppte vi inte dem, utan då körde vi digitalt. Så tänk på det. Återkom till platser, tycker vi. Och jag tror att det är rätt. Flera gånger. Och jag brukar ta upp Oslo versus Los Angeles. Alla vill åka till Los Angeles. Även jag. Det är superhärligt där. Jag var där för 2 veckor sedan igen. Men hur många gånger kan man åka till Oslo för samma kostnad som att åka till Los Angeles? Särskilt nu när flygpriserna har gått upp. Förut var det så att det nästan var för billigt att flyga. Det är det inte längre. Det kostar att flyga dit. Det tar tid. Det är väldigt dyrt där. Svenska kronan är inte värt någonting. Men som sagt, Oslo, behöver inte vara Oslo, kan vara Helsingfors, kan vara Berlin, kan vara Amsterdam. Det finns många platser som är närmare. Och jag sa till och med till en manager en gång, en kvinna som ringde mig och sa att vi behövde resestöd för att åka till Los Angeles för att bygga upp någonting. Och jag menar, det typer av resestöd har inte vi. Vi har överhuvudtaget inte särskilt mycket resestöd. Men då föreslog jag, och det var inte för att vara elak, utan för jag tror att det var rätt. Åk dit på semester i 2 veckor så har det gjort. Då har du varit där. För det är det som många har som sin målbild. Sen kanske man ska börja i Norden, Europa och sen är man färdig för att komma dit. För där är det rätt hårt att komma in. Alltså, sen om man jobbar med synk, att det är det som är det viktigaste, då kanske man ska börja där. Men som artist kanske man inte ska börja där, tycker vi. Sen finns det ju saker som talar emot det. Northern Resonance till exempel som nästan började där. Fantastiskt, tycker vi. Vad har vi mer då? Ja, samla in information.
innan ni åker. Det här har ju många sagt. Gör hemläxan innan ni åker på, säg, musikmässan då. Och då vill jag såklart skryta om våra landsguider och exportguider. Vi har också något som heter XMS Spaning som Josef sätter upp, som är som ett litet magasin där liksom nyheter på olika områden, digitalt, live. Följa det och scanna av det lite så snappar man upp ganska mycket dit man ska. Men landsguiden är en bra början. Och vilka andra artister funkar på platsen? Det är ganska bra om man vill cut some corners. Som jag säga. Kolla på tidigare framgångar, det behöver inte vara svenska, som funkar i ett land. Vilken typ av metal funkar i Tyskland? Ja, dåligt exempel, nästan all typ av metal. Men det finns ju andra platser. Och sen förbered er, som sagt, genomför mässan och följ upp efteråt. Och där är ju alltid, det är ju många som varit inne på här idag. Hur länge väntar man? Kastar man sig på luren direkt när man kommer hem? Och telefon är inte så dumt, som du sa. Vi som är lite äldre, det finns en telefonskräck i samhället idag. Jag brukar säga, mail, inte så viktigt. SMS, det börjar bli viktigt. Telefon, då är det jäkligt viktigt. Och får man någon att svara, då får man ju en ganska bra direktkontakt. I landsguiderna så finns det en länk till en hemsida där det finns information om kulturell information om landet. Så längst ner på varje landsguide så kan man gå till en hemsida. Där kan man läsa om vad ska man tänka på när man åker. För då, det finns, jag brukar säga UD, de har ett stab på 40 pers som kallas för protokollet som bara jobbar med att hålla ordning på vad som är kulturellt rätt och inte rätt. Så det är något man kan liksom titta på vår hemsida. Fokusera, varför besöker du den här platsen? Varför är du på den här mässan? När jag var ny på XMS så stötte jag på, jag hänger inte ut någon för jag kommer inte ihåg vem det var, men en person som sa att han hade delat ut 500 CDR-skivor, känns ju, var gammalmodigt redan då, i alla montrar. Och så frågade jag, okej, men vad är ditt mål här? Och då var det spelningar, för mig att det var i Benelux. Så bestämmer varför ni åker till Jazzer eller Womex. Ja, men nu är det viktigt med att spela på Balkan. Ja, men boka upp de 10 mötena då. Och så blir resten bonus. Resten är bonus. Så att ni har ett mål när ni åker någonstans. Northern Resonance, ni nämnde det. Ni hade ett mål. Jag pratade med Symbiu som var med på samma English Folk Expo och även Womex som hade ett mål. Agent i USA, agent i Europa, och det löser sig. Så man har liksom ett avgränsat mål. Sen händer det en massa saker runt omkring som är jättebra säkert. Nu är det sista. Ja. Sälj sen. Det var många som var inne på. Ja. Var skön på mässan. Blås inte bara på med det. För det finns tid att sälja när ni kommer hem. Etablera kontakten, berätta vilken ni är, vad ni gör. Sen kan ni sälja in den här fantastiska licensen eller turnén när man kommer hem, tycker vi. Det är 4 dagars mässa, man är ganska blåst i huvudet efter det. Så man är ändå inte mottaglig för något, utan var skön. Yes! Och sprid gärna, nu, ni som har tagit er hit, tack för att ni kom för det första. Härligt att se så många så här tidigt, måndag morgon. Musikbranschen har förändrats, alltså. Det ja, är inte så det har hänt att bli mer professionell. Jag vill också passa på att liksom sprida att vi gör det här. Och att vi finns, att de här hemsidorna finns. Kolla på Konstnärsnämndens konstnärsguide. Kolla på, om ni inte kolla våra landsguider som vi gör tillsammans, oavsett om ni kollar där eller där. Den här seminariet kommer vi klippa och lägga upp på både era YouTube-kanal och våran. Och vi har inte diskuterat om vi ska klippa så att vi får se Peder först och sen så att vi liksom, jag tror nästan att det blir, folk har inte så lång attention span, ni vet. Hur länge man orkar titta på. Det blir YouTube Shorts bara. Det blir YouTube Shorts. Nej, det blir TikTok Shorts. Det blir Jesper på 1,2 minuter. Ja. Hörrni, ni ska ha ett stort tack. Och alla ni som har kommit och delat med er av er kunskap, särskilt stort tack till er. Tack. Som har förberett er. Och jag hoppas vi syns i Vimlet. Yes. Här i Sverige eller utomlands. Och vi vill tacka Konstnärsnämnden också. Samarbetet och att vi är här. Ja. Super.